punkter att gå igenom här nu på dagens möte. Bland annat om vi ska investera i de här nya datorerna. Och så... Kersti, du hade ett problem som du ville ta upp. Du kanske vill berätta själv. Jag skulle vilja ta upp... jag tycker det först går lite... mobbing bland personalen som jag skulle vilja ta upp lite. Så. Okej. Ja, bra. Marina, du hade också en punkt. Ska vi kanske börja med den? Ja, jag vill prata om mjölktrasan. Det är nämligen så att vi har en trasa som bara är avsedd att användas till mjölk. Och senast när jag vred ur den så var det bubblor i. Så jag vill bara diskutera vem som använder trasan och har diskmedel i. Jag använder alltid trasan bara när jag torkar mjölk. Och den gröna har jag till diskmedel. Fast nu är det ju den gröna som vi har till mjölk. Nej, det är den gula som vi har till mjölk. Fast varför står det mjölk på den gröna trasan då? Ja, varför står det mjölk på den gröna trasan? Det sitter ju klart och tydligt en lapp ovanför diskbänken där det står gul mjölk, grön diskmedel, rosa damm. Varför är det så svårt att läsa den? Om det står mjölk på den gröna trasan, då använder man ju den till mjölk. Nej, man läser ju lappen. Självklart. Det är alltid det som står på lappen som går först. Det tycker jag i alla fall. Ja, och jag menar att det är det som står på trasan som går först. Uppenbarligen, Kersti. Så tänker vi lite olika. Tack, du behöver inte Kerstia mig hit eller dit. Jag hör att vi tänker olika, så att... Ja, men nu var det inte bara den här veckan det handlade om. För förra veckan då var det vitt i den rosa trasan. Vad menar du med vitt? Ja, mjölk alltså. Det var mjölk i den gröna trasan. Nej, i den rosa dammtrasan. Det var mjölk i dammtrasan. Och jag vill minnas att det var på lördagen efter att jag tror bara du hade jobbat, Kersti. Det var mjölk i dammtrasan efter att jag hade jobbat. Ja, och det kan ju vara så att någon hade spilt mjölk på den. Eller, jag vet inte. Någon städare kanske hade råkat använda den, men det är ju inte så troligt, eller? Ja, vad tror ni? Nej, men jag vet att jag inte använder den till någon mjölk. Men Kersti, vilken färg var det på trasan den veckan då? Ja, men det var ju grön som alltid. Gul. Mjölktrasan är gul. Ja, jag menade gul. Jag sa fel. Nej, men du sa gul. Ja, men jag menade grön. Jag menade gul. Så du använder den gröna trasan? Nej, men nej, jag använder den gula. Men nu är det inte det vi pratar om. Nu var det ju den rosa vi pratade om, eller hur? Och jag vet att jag inte använder den till någon mjölk. Dessutom fanns det ingen bild i någon mjölk. Dessutom som att det fanns ingen mjölk. Okej, vi börjar få lite ont om tid, va? Så kanske vi kanske kan spara din punkt i nästa vecka. Jag tycker det känns lite mer aktuellt att prata om det nu. Fast, alltså, vi måste hinna gå igenom det här med datorerna också. Men då kan vi komma överens om att vi alltid utgår ifrån lappen beroende på vilken trasa vi använder och till vad. Vilken trasa använder du? Och till vad? Tja! Tja! Vi tänkte läsa en liten dikt från vår nya bok som heter Kärleken och jag. Han var oskuldfull, jag bjöd från min dunk. Efter ett tag så vinglade han till och plötsligt föll han omkull. Jag bjöd honom då på att äta mina patenterade tre minuters knull. Visst, det var skönt, men jag gjorde det mest för hans skull. Efteråt, han somnade direkt. Jag tänkte lite skämtsamt, inget ansvar. Perfekt! Så jag reste mig upp och promenerade hem. 9 månader senare var jag tvungen att höra av mig igen. Vi hade visst fått en unge. Det blev visst en liten tjej. Min lilla tjej. Ögonen har hon fått från mig, håret lika så. Från sin farsa har hon ätit en gapande... När flappen gick i ett om han någon gång pausade så var det bara för att gråta en skvätt. Vem kunde tro att man på tre minuter kunde hamna så snett? Det fanns tyvärr ingenting annat jag kunde göra än att ta med honom upp på en liten vandring upp till allt där. Han tvekade först, men hans mamma, hon sa: gifta dig du ska. Fastän han grät så svarade han: ja. Plötsligt var vi där, våran bröllopsnatt. När jag gjorde min plikt blev han alldeles vild. Klöste och rev precis som en katt. När jag vaknade nästa morgon låg han på gatan 30 våningar ner. Alldeles platt. Visst, det var trist
att han skulle dö till sist. Men vad skulle jag göra? Han hotade mig och han retade mig med sin manliga list. Men jag mår bra. Vi är här idag för att prata om ideal. Vi ska helt enkelt gå igenom vilka ideal som gäller för var en av er och vilka som ni ska sukta efter. Vi är alltså normen. Som ni ser, den där som ni ska ägna era liv åt att försöka vara som, och framförallt den som ni ska finna sexuellt attraktiv. Vi tänkte börja med att gå igenom mannen. Nu är det alltså viktigt att alla ni med fitta i rummet lyssnar extra noga så ni vet vad ni ska leta efter och senare i livet upphetsas av. Det första att tänka på är att han ska ha en avslappnad hållning, lite ledig, vilandes på ena benet. Han ska lite då och då titta under lugg, så som Mike visar här. Han får gärna ha en hårslinga hängandes framför ena ögat. Han ska tala till er med en hes whiskyröst. Hej barn! Och han ska titta, just det, ner på er. Munnen ska helst aldrig vara helt stängd så att hon ser lite lagom dum och naiv ut. Och hon ska vara kortare ner. Ett huvud kortare är att rekommendera. Ni med fitta ska dräjas av lätt skäggstubb. Som om han har glömt att raka sig på en dag eller två. Han ska... Observera, han ska ha hår under armarna och på bringan. Det är alltså inget fel med det. Det ska ge ett litet vildvuxet intryck som man kommer direkt från skogen. Men, håret på bröstkorgen bör vara diamantformat och lätt fluffigt. Det ska bansa. Bans. När man lägger handen mot så här. Och det ska ni tycka är lite fluffigt och mysigt, ungefär som en hund. Hon ska... Fnittra. Mm-hmm. Eller som det också kallas, ha lätt i skratt. Och tycka att allt är lagom kul och bekymmersfritt utan att bli ansvarslös. Ett lagom barnsligt skratt så att det ger ett intryck av att hon behöver bli omhändertagen. Ungefär som ett barn. Penis ska vara rak. Cirka 20 cm lång. Med tjockleken som... Hennes söta lilla handled. Det är ett mycket bra mått att utgå ifrån. Den får inte peka åt sidan. Utan ska alltså fortlöpa i mitten, icke omskuren. Brösten ska vara precis så stora så de ryms i mannens hand och vara jämnt rundade. De ska peka lätt uppåt och helt sakna vårtgårdar. Kroppen ska vara helt hårlös med undantag för håret på huvudet, ögonbryn och ögonfransar. De ska i motsats vara fylliga. Ni med fitta ska träas av en platt bred bringa. Han ska ha lätt synlig muskulatur och seniga armar. Bringan ska vara bred nog så att han omfamnar dig ska kännas lite grann som att bli omfamnad av en björn. För er som tycker att det känns obehagligt och klaustrofobiskt så kan ni få öva med Mike här efteråt. Bounce. Kaffe hit och dit. Det är väl ingen stor grej. Så, slå in båda för pengar. Nej, men vänta. Du slår inte in det på honom. Jag vill betala för min, okej? Okay? Okay. Mm. Så en latte på dig. Precis. Nej, ta båda nej, på mig. Nej, men vänta. Nej, jag vill betala för min. Det är bara vanlig kaffe. Jag kan få betala för det. Hur mycket kostar Nu är du tyst! Jag betalar för alltihop! Så! Klart! Kan du stanna på